Hej, jag ska berätta om ett projekt där vi har tittat på nackträning i virtuell reality, så kallad VR, för personer med långvarig nacksmärta. Jag heter Monica Lövgren. Jag arbetar här på rehabiliteringsmedicinska kliniken på Danderyds sjukhus på högspecialiserad smärtrehabilitering. Och jag är här som forskare och som sektionschef. Projektet som jag ska berätta om handlar om att man som person, när man gör den här träningen, så får man på sig sådana här glasögon där man sätter in sin mobiltelefon. Det hela började för 6 år sedan, 2014. Och den ursprungliga idén kom ifrån att Kultur Stockholm, Film Stockholm, kontaktade oss och undrade om vi hade någon idé hur man skulle kunna använda teknik i vården. Då hade vi en fysioterapeut här som var väldigt inne på att vi skulle kunna träna patienterna med hjälp av VR, min kollega Rafaela Voss. Och hon tillsammans med Film Stockholm utvecklade den första prototypen. Och i den här prototypen så hade vi också med en jätteduktig programmerare från KTH. Det här programmet fungerade bra, men det var väl inte så tekniskt optimalt. Och vi förstod att för att komma vidare med den här idén så måste vi engagera ett företag. När vi utvecklade prototypen, om jag går tillbaka ett steg, så gick det till så att Rafaela och programmeraren och Film Stockholm pratade ihop sig. De fick fram ett program som patienter som fanns här på rehabiliteringsmedicinska kliniken fick testa, ge återkoppling på. Programmet utvecklades vidare, patienterna testade. Och så gick processen så fram och tillbaka. Man kan säga att det här var en så kallad agil utvecklingsprocess. Om vi går tillbaka till när vi hade kommit fram till att vi behövde engagera ett företag för att fortsätta utvecklingen. Då fick vi tag på ett företag som heter Evado, som idag är de som äger det här träningsprogrammet som numera heter RecoVR. Det här programmet har de utvecklat tillsammans med oss i en likadan process tillsammans med våra patienter. Och jag ska förklara lite grann här nu hur det fungerar. Det man som person gör när man tränar i det här programmet, det är att man sitter stadigt på en stol i en skön ställning. Och sen så får man instruktioner på telefonens bildskärm hur man ska röra sig. Den första övningen, det är att man tar ut rörligheten åt alla håll. Den andra rörelsen, då är det en sån här boll, eller disk som vi också säger, som rör sig i en åtta fram och tillbaka. Och då får man följa den med huvudet. Och i den tredje övningen, då åker disken iväg och då ska man plocka tillbaka den till mittlinjen. Alla de här rörelserna, när man ska börja göra dem, så ska man göra dem tillsammans med en fysioterapeut som hjälper en att testa ut hur stora rörelser ska man göra, hur många rörelser ska man göra. För alla de här programmen går att ställa in i olika svårighetsnivåer, så det gäller att man får en nivå som passar en själv. Och nu ska jag då komma fram till och berätta om studien som vi har gjort på användandet av den här VR-utrustningen. För naturligtvis, vi är ju på en rehabklinik och vi vill ju se hur var det här för våra patienter. Var det möjligt att använda programmet under ett rehabprogram och hur påverkade patienterna? Vad upplevde de? Så vi
Vi tittade på hur symptomen utvecklades. Vi frågade patienterna om vilka upplevelser fick de av träningen. Och sen tittade vi också närmare på resultat i frågeformulär som alla våra patienter får fylla i, som tillhör vårt nationella register. Träningsprogrammet som jag var inne på tidigare, det består av små, av personen väldigt noga utförda rörelser med huvudet. Man håller på ungefär i 30 minuter. Svårigheterna anpassas till individen och fysioterapeuten är med och ser till att det blir som det ska. Själva studien, när den genomfördes, då tog vi alla 15 patienter som var här på rehabiliteringen under den aktuella tidsperioden och tillfrågade dem om de ville vara med. Och de flesta ville vara med. Det var så småningom 3 som föll ur, så 12 var med på slutet. Vi tillfrågade dem om de ville vara med och de fick skriva på förstås patientinformation att det var okej för dem. Sen när de var inkluderade så fick de fylla i en mängd olika frågeformulär och de fick påbörja rehabiliteringen. Under rehabiliteringsperioden så fick de träna med det här VR-programmet vid 12 tillfällen och sen var det också ett tillfälle före och ett tillfälle efter. Och vid alla tillfällen så var fysioterapeuten med och stöttade. Och sedan till slut efter rehabiliteringen så fick deltagarna igen fylla i alla frågeformulär. I samband med varje träningstillfälle så fick deltagarna berätta och skatta olika symptom, svårighetsgraden, så både före övningen och efter, så vi kunde se hur symptomen påverkades under de enskilda övningarna. Och här i slutet också av rehabiliteringen så gjorde vi kortare intervjuer med deltagarna så att vi fick ta del av deras upplevelser. Som jag var inne på tidigare, det var 12 personer som deltog, 9 kvinnor och 3 män. Medelåldern var 42 år. De allra flesta hade diagnosen whiplash associated disorder, det vill säga långvariga smärttillstånd efter en whiplash-skada. Sen var det 3 stycken som hade annan typ av långvarig nacksmärta. Och de flesta hade haft sin smärta i många år, medianen var 4,5 år. Vad hittade vi då? Hur påverkade den här träningen symptomen? Alla deltagare, som jag sa tidigare, fick skatta symptom före och efter varje övning. Och då skattade de yrsel, smärta, illamående, kroppslig trötthet, mental trötthet, stress, känsla av avslappning. Och när vi utvärderade det här efter så såg vi att från före rehabiliteringen till efter rehabiliteringen, den här långa tidsperioden, då hade det inte skett någon förändring av symptomen, utan de här symptomen just låg relativt stabilt hos alla deltagare. Men om vi gick in och tittade på de enskilda symptomen vid de enskilda tillfällena, då var det framförallt 2 symptom som utmärkte sig. Och det var yrsel och det var smärta. Yrsel ökade vid nästan alla tillfällen, men det ökade på låga nivåer. Så man fick skatta med en 10-gradig skala från 0, inga problem, till 10, mycket svåra problem. Och här rörde det sig om en ökning från en skattning på 1 till en skattning på 2. Så man upplevde yrsel, men det var inte så farlig yrsel. Smärta däremot, det hade man större problem med redan när man startade övningarna. Och det ökade också
på en moderat nivå vid ungefär hälften av tillfällena. De övriga symptomen så var det ingen större skillnad. De ökade vid max 3 tillfällen. Vad upplevde man då som deltagare? Vad tyckte man om den här träningen och vad tyckte man om utrustningen? Förstås både positivt och negativt. Det positiva, det var att man upplevde att de här övningarna, man fick ju omedelbar återkoppling. Och den här återkopplingen var väldigt motiverande. Själva miljön, hur bilden såg ut och också ljudet som man fick, som var inspelat, upplevdes som lugnande. Det negativa, det var glasögonens tyngd. Och sen var det en påminnelse om att man faktiskt hade problem med vissa saker, så det kunde upplevas som negativt. Ett par citat här. Träning av nackrörelser. Jag använder muskler som jag brukar undvika, men nu så utmanar jag mina gränser. Lite tråkigt, men funktionellt. När det gäller frågeformulären, där vi tittar på mer de övergripande resultaten från rehabiliteringen, så såg vi att efter rehabiliteringen så hade deltagarna förbättrats i depression, hur smärtan påverkar livet, livskontroll, hälsorelaterad livskvalitet, sömnkvalitet och rörelserädsla. Och de här förbättringarna går väl i linje med vad vi brukar se efter rehabilitering. Så de preliminära slutsatserna från den här studien, det är att metoden är patientsäker. Den fungerar väl att lägga till ett befintligt rehabiliteringsprogram. Patienterna fick på det stora hela inte ökade symptom, även om symptomen ökade vid de enskilda tillfällena. De flesta upplevde träningen som positiv och metoden är som all annan träning. Den behöver anpassas individuellt utifrån patientens behov. Och till slut så vill jag passa på att tacka RTP för det stöd och den uppmuntran vi har fått när vi har hållit på med den här studien. Tack för oss!